Sådär, figuren visar grafen till en exponentialfunktion som går genom de markerade punkterna. Vilken är funktionen? Och det första jag gör då det är att titta hur ser en exponentialfunktion ser ut. Och det brukar stå i formelbladet som finns till de nationella proven. Annars så har man det i huvudet och det är y är lika med någon konstant multiplicerat med en förändringsfaktor. Upphöjt till X. Sådär. Exponentialfunktionen är just det för att X finns i, som exponent. Här. Så och så sen utifrån de här två punkterna så kan jag bestämma exponentialfunktionen. C är ett startvärde som jag har när X är 0 och A att det är en förändringsfaktor. Och här då så har jag ju tur att jag har den här punkten 0,4. Och då kan jag ju sätta då att y-värdet 4. Gånger C gånger A upphöjt till x-värdet 0. Och då ser ni det att oavsett vilken förändringsfaktor jag har här så tar jag den upphöjt till 0 så blir den 1. Så 4 är lika med C. Och det kommer alltid att bli så om den här linjen ligger på y-axeln så x-värdet är 0. Så får jag att y-värdet är detsamma som c-värdet. här. Så, så jag kan skriva om min exponentialfunktion nu som y är lika med och C det kan jag skrivas som 4A upphöjt till X. sådär. Sen så ser jag här att när X-värdet är 2 så blir funktionens värde här 9. Så då sätter jag in Y-värdet 9 här. Det är 4 multiplicerat med A upphöjt till X-värdet som är 2. sådär. Och sen då för att få fram vad A är här då så får vi ta och dividera båda sidorna med 4 9 delat med 4 är lika med A upphöjt till 2 och nu, nu har vi inte miniräknaren och vi ska bestämma A så det vi gör här då och exponentialfunktioner där krävs det att talet A är ett positivt tal. Det är att jag tar kvadratroten ur på båda sidor. Och nu börjar jag med att skriva A här. Är Lika med kvadratroten ur det här 9 delat med 4. Och då är det så här att om jag tar kvadratroten ur ett rationellt tal. Alltså det a genom B. Så kan jag ta kvadratroten ur täljaren. Delat med kvadratroten ur nämnaren var för sig. Så det här är 9 fjärdedelar och kvadratroten ur det, det kan jag skriva som kvadratroten ur 9 genom kvadratroten ur 4. Och kvadratroten ur 9 det är 3. Och kvadratroten ur 4 det är 2. Och 3 delat med 2 det är lika med 1,5. Så mitt y är lika med 4. Multiplicerat med 1,5 upphöjt till x. Och där har jag min exponentialfunktion. Så svar. Funktionen är y är lika med 4 multiplicerat med 1,5 upphöjt till x. Sådär.